Nu är det verkligen sommartid, får man väl säga, efter den vecka som ligger bakom med enorm värme. Det är skönt med en sån här mellandag. Sen ser det ut som att vi får ladda för ytterligare varma dagar även nästa vecka. Sommartider, det brukar innebära restider. Det kan vara på kort distans till någon sommarstuga eller några bekanta eller nära och kära. Det kan också vara lite längre bort. Förra sommaren så hade jag förmånen att få resa runt lite i Europa. Men jag hade samtidigt oturen att vara en av alla de som drabbades av bagagekaoset runt om på flygplatserna i Europa. Jag vet inte om du minns det. Det var direkt efter pandemin som flygbranschen kom igång på allvar igen och man hängde inte riktigt med där med personalstyrka. Så jag stod där i ett kaos vid ett bagagebälte, ingen väska. Till slut lyckades jag ansluta till en kö med många människor. Där stod det en ensam personal som var stressad och upprörd och uppgiven och sa att du ska vara glad om du har dina väskor om 10 veckor, om du ens någonsin får se dem igen. Har du varit med om det där någon gång? Att du står vid ett bagageband på en flygplats. De du reser med, de har fått sin väska, men inte du. Och så kommer den där texten upp, sista bagage. Eller last luggage on belt, eller vad det nu brukar stå. Då infinner sig den där känslan som är ganska jobbig. Och genast börjar man kolla sig omkring lite, i synnerhet om det är på utresan. Och se vilka man reser med. Vems underkläder ska jag gå i de kommande dagarna? Det är där man hamnar. Sen går man i väntans tider. Vad gör man när det man väntar på inte kommer? När det man kanske har bett för under en längre period om och om igen utan att någonting inträffar utifrån den tidsplan man själv har. Idag ska vi några minuter stanna vid en välbekant text som vi hörde läsas här för en liten stund sedan av Maria Roman. När Jesus går på Galileiska sjön. När han bokstavligt talat går på vattnet utan att sjunka igenom. Jesus, han har precis undervisat åtminstone 5000 män och deras kvinnor och barn. Man tror att det är åtminstone 20 000 människor på plats. Han har gjort ett fantastiskt matunder av 5 bröd och 2 fiskar. Och sen så är det kväll och det har blivit mörkt. Och då står det så här i Matteus 14 och den 22 versen. Sedan befallde Jesus sina lärjungar att stiga i båten och fara i förväg till andra sidan sjön. Andra sidan sjön. Jesus och lärjungarna befann sig någonstans på den norra nordöstra sidan. Det är där man tror att det här matundret har ägt rum. Och sen skickar han över dem till andra sidan. Andra sidan i det här fallet det är Kapernaum. Det blir tydligt och klart om man läser parallelltexten i Johannes 6. Kapernaum, det låg på norra, nordvästra sidan. Så det är inte en jättelång sträcka de hade att åka. Lägg märke till att texten säger att Jesus befallde lärjungarna att åka över. Det var inte ett erbjudande utan det var en order. Ni ska åka till Kapernaum. Det var Jesu ord. Lärjungarna, de lyder Jesus utan att börja argumentera med honom. Men vi förstår av texten och hela sammanhanget som den här berättelsen utspelar sig i att det inte var optimala förutsättningar för en båttur den här kvällen. Det var just kväll, det var mörkt. Har du varit vid Galileiska sjön vid den här tidpunkten så vet du att det är kolsvart. Texten säger också att det stormar, det blåser, vågorna står höga. Det var alltså inte läge att åka ut med båten. Men lärjungarna, de lyssnar på Jesu ord, på hans befallning och ger sig ut på vattnet utan att diskutera överhuvudtaget. Och det här ger oss en liten ram för hur vi bör förhålla oss till Guds ord. Att lyssna och lyda även när det inte verkar rimligt. Även när man inte ser slutresultatet eller förstår varför man ska agera på ett visst sätt. Är man kristen så är lydnad att underordna sig de bibliska principerna även när man inte riktigt förstår varför. Notera att det faktiskt är genom lydnaden,
utan att förstå hur det sen ska sluta, som lärjungarna gång på gång får vara med om mirakel och under efter mirakel och under. En tid tidigare så har ju Petrus och Jesus stött ihop också vid Galileiska sjön. Petrus, yrkesfiskaren, har varit ute och fiskat och varit med om en hel natt utan att fånga en enda fisk när Jesus dyker upp på Galileiska sjöns norra strand. Och Jesus uppmanar Petrus, du ska kasta ut nätet på andra sidan. Kommer du ihåg då vad Petrus svarar? Mästare, vi har hållit på hela natten utan att få en enda fisk. Vi har testat alla metoder och alla ställen har vi fiskat på. Men eftersom du säger det så ska jag göra ett nytt försök. Och resten är historia. Näten blir proppfulla med fisk. På samma sätt, några minuter innan den här båtturen börjar, har lärjungarna varit med om ett makalöst mat- och brödunder. Där 5 fiskar och 2 bröd förmeras och räcker till åtminstone 20 000 människor, tror man, förmodligen mer. När Jesus tar de här 5 bröden och 2 fiskarna och tackar Gud, så är det fortfarande 5 bröd och 2 fiskarna han ger dem till lärjungarna. Det är när de i tro och lydnad börjar dela ut de här 5 bröden och 2 fiskarna som maten förmeras och undret kan ske. På samma sätt i den här texten, hade de inte gett sig iväg ut på sjön så hade de inte fått se hur Jesus gick på vattnet och bokstavligt talat tystade vinden och satt sig ner i båten och visade att han också hade auktoritet över naturens element. Det ligger en välsignelse i att lyda Guds ord även när det inte är rimligt. Även när man inte riktigt förstår eller kan se slutresultatet. Vi ska gå vidare till den 23:e versen i Matteus 14. Och då står det så här. Så snart Jesus hade gjort det gick han upp på berget för att vara för sig själv och be. Vara för sig själv och be, inte vara för sig själv för att be. Även Jesus behövde lite ensam tid ibland. Där var han ensam när det blev kväll. Båten var då redan långt ifrån land och kämpade mot vågorna, eftersom det var motvind. Strax före gryningen kom han till dem gående på sjön. Strax före gryningen kom han gående. Om du läser 1917 års översättning eller folkbibeln så översätter de det så här. Vid den fjärde nattväkten kommer Jesus gående på dem vid sjön. Läser du den grekiska texten, det språk som den här texten en gång i tiden författades på, så är det ordagrant vid den fjärde vakten kommer Jesus gående på sjön. Vilken tidpunkt var då den fjärde nattväkten? Under gamla testamentets tid, några hundra år före Kristus, så delade judarna upp natten i 3 väkter. När romarna sen dyker upp och ockuperar Israel någonstans där på 100-talet före Kristus så utökar de natten med en fjärde väkt. Det var anpassat förmodligen efter de romerska soldaternas vaktschema, 4 vakter eller väkter. Och den första nattväkten den ägde rum mellan 18 och 21. Det var det första passet. Den andra mellan 21 och midnatt. Den tredje mellan midnatt och 03 på morgonen. Och den fjärde mellan 03 och 06. Den fjärde nattväkten, det var alltså den sista delen. Den tid då det var som absolut mörkast ute. Precis innan solens strålar, de första strålarna syntes någonstans långt bortom horisonten. Och Bibel 2000 översätter ju att det var strax före gryningen som Jesus kommer gående. Lägg alltså märke till att Jesus kommer gåendes på vattnet just när det är så mörkast utomhus. Just när det är så mörkast, bokstavligt talat, men också förmodligen i den situation lärjungarna befann sig i, där de kämpade och stretade med vågorna, förmodligen med sina sista krafter. Av någon anledning så har Gud en förkärlek att dyka upp i grevens tid, i det absolut sista ögonblicket. Inte ens den sista minuten eller sekunden, utan han kommer den sista hundradelen. Och det här är någonting som löper genom bibeltexterna. Vi har första Moseboks 21 kapitel och 15 vers och framåt som berättar om Hagar och hennes son Ismael som har blivit förvisade
från Abraham och Sara. Mitt ute i öknen är de ensamma och övergivna. Och det står så här. När vattnet i säcken tog slut la hon barnet under en buske och gick och satte sig ett stycke bort på ett pilskotts avstånd. Jag kan inte se på när han dör, tänkte hon. Hon satt ett stycke därifrån och barnet grät högljutt. Det vill säga, Hagar hade gjort slut på den sista vattendroppen. Hon hade ingenting mer att göra. Det var ute med henne. Hon hade gett upp hoppet. Hon hade placerat sin son i busken. Hon gick bort en bit därifrån för hon inte ville se pojken lida. Då griper Gud in och visar en brunn för Hagar som fanns där i närheten. Samma händelse utspelar sig på ett sätt också i första kungabokens 17 kapitel från den 12 versen. Där en desperat änka med sin son är i djup hungersnöd. De har ingenting kvar knappt och så kommer profeten Elia och ber henne om en bit bröd. Varav hon svarar så här i den 12 versen första kungaboken 17. Så sant Herren, din Gud lever. Jag äger inte en brödkaka, bara en handfull mjöl i krukan och lite olja i kruset. Här plockar jag nu några vedpinnar så att jag kan gå hem och laga till något åt mig och min pojke. Men när vi har gjort slut på det svälter vi ihjäl. Det vill säga, profeten Elia, han dyker upp i det ögonblick där kvinnan samlar vedpinnar till det som ska bli hennes absolut sista måltid. Då griper Herren in. Och även här gör Herren genom profeten Elia ett fantastiskt under där hennes mjöl fortsätter att producera sig själv och oljan tills den dagen regnet återigen faller i Israel och de kan börja skörda det de har sått. Gud är den fjärde nattväktens Gud. Han dyker upp i det allra sista ögonblicket när det är som mörkast. Men han kommer. Vad gjorde då lärjungarna medan de väntade innan Jesus kom gående på vattnet? Hur hanterade de stormen som bokstavligt talat präglade alla deras liv den där natten? Det står så här i vers 24, Matteus 14. Båten var redan långt ifrån land och kämpade mot vågorna eftersom det var motvind. Läser vi parallelltexten Markus 6, 48 som också redogör för den här berättelsen så står det: Jesus såg hur de slet vid årorna därför att de hade motvind. Johannes 6 skriver så här i den 18 versen: Det blåste hårt och vågorna gick höga. Jo, lärjungarna slet på. De slet vid årorna. De kämpade på. De gjorde vad som stod i deras makt för att hålla båten i kurs och ta sig till den plats dit Jesus hade gett dem en anvisning om att åka. De gav inte upp. De kämpade och kämpade och rodde mitt i stormen även om det började att bli påfrestande för dem. Hade de gett upp någonstans där vid första eller andra nattväkten hade de förmodligen inte tagit sig fram, eller hur? Då hade de drivit i land någon annanstans. Eller så hade båten till och med kapsejsat och de kanske hade drunknat allihopa. Men de fortsatte att kämpa sig igenom den andra nattväkten. Det blev också den tredje nattväkten. Krafterna blev förmodligen mindre och mindre. Men den fjärde nattväkten, då kom Jesus gående på vattnet. Varför är då Gud sån att han griper in i det allra sista ögonblicket? När vi tycker att tiden och tajmingen har... Det har varit läge långt tid tillbaka. Varför är det så? Det var någon som sa, jag vet inte vem, men någon sa att enbart solsken leder med tiden till öken. Ett väder, ett klimat där det bara är torrt och solsken, det leder per automatik till ett ökenlandskap. Det är så Saharaöknen har uppstått och också förblivit en öken för det aldrig kommer någon nederbörd. Kamper och tuffa perioder i livet, det är inte bara meningslösa tider som vi går igenom. Det är inte bara bortkastat, därför det kan komma något väldigt gott ur dem. Kan det vara så
att om vi enbart hade enkla perioder, medvind, där allt bara flöt på, perioder av framgång, leder till att vi bildligt talat torkar ut på insidan. Att vi tappar kursen. Att vi inte tvingas att vända oss till Gud i nöd och tillbedjan. Att vi på något sätt tappar kursen i livet, vad som är verkligt viktigt. Vad som verkligen betyder någonting. Det är ju trots allt regnet, våren, vintern som gör att många av oss uppskattar de här dagarna som vi är inne i nu. Att det är sol och lite varmt. Så är det givetvis inte på alla platser på den här världen. Men vi här i Sverige brukar uppskatta värmen när den kommer. Just för att vi har varit med om regniga perioder. Det är ju faktiskt regn i kombination med sol som föder nytt liv, eller hur? Inte bara solen, då torkar och vissnar. Och inte bara regn, då kan det aldrig börja gro. Utan det är kombinationen av regn och sol som föder nytt liv. Som gör att det blomstrar och grönskar. Det vi får se just nu när vi tittar ut över landskapen. Har du aldrig varit med och förlorat en väska någon gång på en flygplats? Då kommer du aldrig uppskatta det så mycket som de som har gjort det när väskorna väl kommer sen. När du är ute och reser kommande resor. Nej, på något sätt så är det kanske paradoxalt, men lidanden och svåra perioder i livet, det gör att vi aldrig hade formats till att bli de vi är om vi inte hade gått igenom dem. Vi hade aldrig kunnat stötta och hjälpa en människa som går igenom en skilsmässa eller sjukdomsperiod om vi själva inte hade varit där. Gud använder de här perioderna och låter oss ibland få gå igenom vissa perioder. Förmodligen just för att vi ska vända oss mot honom i tillbedjan när vi kommer i nöd. Men också för att vi ska formas till hopp för, till människor som aldrig tappar hoppet. Som är uthålliga i tron och fortsätter att kämpa på. Hur gick det då med mitt bagage som försvann? Det var två stora väskor som försvann förra sommaren. Jag kom hem utan väskor och barnen började fråga efter alla små leksaker och presenter de hade köpt utomlands att de ville ha dem där. Till slut så begav jag mig iväg till Arlanda för det var där väskorna hade försvunnit. Och jag lyckades på något sätt, jag vet inte hur, men prata mig in. Så jag kom in bakom tullen och blev hänvisad till en hög med massor av väskor. Där hittade jag en väska efter ett tag och var självklart väldigt glad för det. Men jag saknade fortfarande en väska. Jag gick till samma personal, det var en äldre person som var ensam och skulle hantera tusentals ärenden. Jag fick samma svar, åk hem. Du får vara glad om du får se din andra väska, nu hade du tur. Då får jag se i periferin hur det står en ung människa som jag förstår är nyanställd. Det är någon sån här skylt, ny på jobbet. En ung kvinna, jag går fram till henne och säger att du ser hjälpsam ut. Jobbar du här? Ja, det gör jag, sa hon. Och hon berättar för mig att alla väskor som kommer nu, det är kaos, det är tiotusentals väskor som bara ligger och vi har ingen koll på dem. Men när de har legat i den där högen som du har varit i, då skyfflas de ner till ett stort utrymme på terminal 5 i källaren. Och där ligger ett par tusen väskor. Och när de har legat där en vecka, då åker de vidare till terminal 3 med några lastbilar och där finns det tiotusentals väskor. Men vet du vad? Har du någon bild på din väska? Sa hon. Ja, jag har faktiskt en bild, sa jag. Jag var förutseende, jag tar alltid bild på mina väskor innan. Då tog hon fram sin privata mobil, tar en bild på den här bilden som jag visade. Och sen så, efter hennes arbetspass, när hon hade slutat jobbet på ideell tid, alltså gick hon ner och rotade. Och det tog några dagar, men sen fick jag ett sms, nu har jag hittat din väska. Och så småningom så fick jag den hemskickad. Det tog inte 10 veckor, det tog någon vecka, men sen hade jag min väska. Det kostade lite kamp, det kostade lite kämpa på och nöta på. Men till slut så dök Jesus upp i form av en nyanställd personal på Arlanda. Är det så nu att du är i en situation där du har väntat och väntat på någonting som ännu inte har inträffat eller dykt upp? Eller om du är i en svår situation där du har bett och du har bett och du har fastat och kämpat och inget svar har kommit än, så är budskapet att Gud kommer. Men han kommer den fjärde nattväkten. Han kommer i det absolut sista ögonblicket. Är det så att du nu känner att nu orkar du inte mer. Nu har du gjort vad som har stått i din makt. Ja, men då ska du få se att han kommer att dyka upp på det ena eller det andra sättet. Kom ihåg att Markus 5 sa att Jesus såg lärjungarnas kamp. Där han stod uppe på berget. Där han hade egen tid för sig själv. Han såg dem. Och så småningom kom han också gående när han såg att de inte förmådde hålla båten i kurs längre. Jesus, han ser din kamp.
Han har sett, han ser precis vad du går igenom och han kommer att gripa in när tiden är inne. Han kommer den fjärde nattväkten när du har gjort det som står i din makt. Se till att du likt Hagar gör slut på de sista vattendropparna i vattenflaskan. Att du tömmer de sista resurserna du har innan du förväntar dig att Jesus själv ska komma. Se till att du likt den här änkan gör slut på mjölet och oljan i krukan. Att du tillagar den sista måltiden innan du kan förvänta dig att Jesus kommer. Töm ut de sista krafterna du har i båten, precis som lärjungarna gjorde. Kämpa på. Ta ett årtag till så ska du få se att han griper in när du inte orkar längre. Betjäna de som finns omkring dig. Tillämpa de bibliska principerna runt omkring dig. Var generös, var givmild, var uppmuntrande. Det finns alltid saker man ändå kan göra mitt i en storm för att glädja andra och betjäna sin omgivning. När Jesus kommer gående där på vattnet, då är det kolsvart. Det är strax före gryningen. Men har du ändå tänkt på att lärjungarna ser honom i mörkret? Han måste ha lyst på någonting, något sätt. Och de tror ju faktiskt att det är ett spöke eller en vålnad som kommer gående. Jesus, han presenterar sig, det är jag, var inte rädda. Man skulle också kunna översätta det där, jag är, var inte rädda. Det vill säga Jesus introducerar sig med Guds namnet själv. Det är Guds namn som Gud en gång i tiden uppenbarar sig med. JHVH i den brinnande busken när han möter Mose. Jesus talar med gudomlig auktoritet och säger, var inte rädda. Petrus, han har ändå svårt att tro och ber Jesus att få kliva ut på vattnet tillsammans med honom som en bekräftelse på att det faktiskt är Jesus som går där. Petrus kliver ut på vattnet och det går bra till en början, men sen börjar han att se alla vågor och vindar omkring sig. Han tappar blicken från Jesus och börjar sjunka. Men lägg märke till då vad Petrus gör. Jo, han fäster återigen blicken på Jesus och sen ber han en kort bön på tre ord. Herre, hjälp mig. Herre, hjälp mig. De orden räckte. Jesus rycker upp Petrus igen. Han sätter sig i båten, han stillar vinden och de kan avsluta färden tryggt in mot Galileiska sjön. Kapernaums norra strand. Är det så att du nu är i en situation där du inte orkar längre? Då ska du alldeles strax få räcka din hand som ett uttryck för den här bönen. Herre, hjälp mig. Det behöver inte vara längre än så, därför Jesus griper in. Du som är i nöd, du som har bekymmer, du som väntar och är i en storm och situation där svaret har uteblivit. Fortsätt lite till. Och är det så att du inte orkar, då kommer han komma gående där på sjön. Då kommer han att komma till din undsättning till slut. Därför sån är han. Han har lovat att vara med oss alla dagar. Jesus kommer när det är så mörkast, i det absolut sista ögonblicket. Vi ska göra så nu att vi ska be tillsammans. Jesus är lika närvarande den här förmiddagen som han var förra och som han kommer att vara nästa. Och han vill hjälpa. Han ser din kamp. Han står där och han vet vad du går igenom. Men han vill att du fäster blicken på honom. Att du korrigerar din kurs. Att du inte glömmer bort vem han är. Att han är med dig alla dagar, även under solskensdagarna. Se till att du återigen fäster blicken på Jesus. Om det är så att du bara ser stormarna omkring dig och alla problem, så ska du få se att han kommer att gripa in. Så vi gör så nu att vi böjer våra huvuden där vi sitter. Och du nu som är i nöd, du som behöver be den här bönen, Herre hjälp mig. Därför du är i en situation där du inte förmår mer själv. Du är i nöd, varsågod och räck din hand så ska vi be för dig här framifrån. Kommer inte att peka ut dig eller genera dig på något sätt. Men ge bara tecken. Gud välsigne er som räcker era händer. Du som är i en situation där du går i väntan och du tycker själv att du har väntat tillräckligt. Varsågod och räck din hand också så ska vi be för dig. Herren kommer att gripa in. Han kommer komma. Den fjärde nattväkten kommer han. Tack Jesus. Gud välsigne alla er som räcker era händer. Han ser din hand. Du kan ta ner din hand. Han har tagit emot din bön. Herre, hjälp mig. Nu ska vi be tillsammans. För alla er som har räckt era händer. Även du som sitter bakom skärmen och har räckt din hand. Jesus ser dig. Han är hos dig. Jesus, tack att vi får lägga alla de här uppsträckta händerna i dina händer, Jesus. Tack att du ser den som just nu har räckt sin hand till dig som ett tecken för
att den är i nöd. Herre, hjälp mig, Herre. Du ser den som just nu inte förmår mer själv i sin egen kraft. Den som har gjort vad den själv har kunnat, Herre, för att ordna ut sin situation, Herre. Men nu går det inte längre, Herre. Nu ber jag, Herre, att du ska gripa in just nu i denna stund, Herre. Att du ska komma gående, Herre. Att du ska rädda, att du ska befria. Att du ska ge hälsa till den som är sjuk, Herre. Kraft till den som är svag. Läkedom och frid till den som just nu går igenom en livskris, Herre. Tack att du är trofast genom stormar, Herre. Du har inte lovat oss att vi inte kommer få gå igenom stormar, men du har lovat oss att vara med oss genom stormen, Herre. Jag ber att den som just nu är i kris ska få känna frid och lugn och ro, Herre. Därför att du håller våra liv i dina händer. Du har en plan som ingen storm i världen kan omkullkasta. Du kommer genomföra din plan genom oss, Herre, så länge vi fäster vår blick mot dig. Tack att du ser den som den här stunden också fäster sin blick på dig igen, Herre, efter bara fokuserat på stormar och problem och bekymmer. Tack Jesus att vi får resa oss lite, lyfta vår blick och titta på dig, du som är kungars kung, du som är herrars herre, du som har makt att stilla vindar och hav, du som kan göra under av 5 bröd och 2 fiskar så att det blir till mat för flera tusen, du som kan göra under så att fisknät blir fulla, du som kan göra så att olja och mjöl förmeras, Herre. Det är dig vi vänder oss till, Herre. Tack Jesus för den här förmiddagen, tack för alla behov, Herre. Nu lägger vi dem i dina händer och tackar dig för att du kommer att komma till vår undsättning. I Jesu namn. Amen.